Så jag reser. Min broder sprang bort sig i skogen. Men du kan alltid bli en sång- och dansman. Men jag blev en ny onödig staty. Bygg inte om stationen. Är det någon i säcken? Inget brev. Det här är konfetti. Åh, oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Hjälp! Vad håller ni på med, Axel? Titta, det där gör han i säcken. Titta vad jag har fångat. En säl utan ben. Göte! Här är jag, Jack! Håll dem i schack, Jack! Håll dem i schack! Vad gör du i mina kläder? Vad gör du i hans kläder? Vad gör du på min station? Jag är efter mina skor, så jag är efter mina kläder! Men hoppa om! Ja, jag finner mig inte i detta längre! Den här stationen är från och med idag! Bygg inte om stationen!